Hej på er och god morgon och välkomna till en ny video. En ny vlogg. Oj, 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 vad jag vloggar. Oj, oj, oj. Klockan är nu 8 och jag är helt slut i huvudet, alltså jag är så trött. Nu har jag mitt fönster öppet. I apologize. Men det är så himla varmt, sunny. Men idag så ska vi åka till Helsingborg. Och det ska bli skitkul, för jag har aldrig varit i Helsingborg. Och vi kommer ta en natt där. Och jag ser jättemycket fram emot det här. Det ska bli så kul, jag älskar att åka iväg och göra saker. Men huvudsaken varför vi ska dit är för att Karls kusin tar studenten. Då ska vi ju givetvis komma dit. Så det ska bli jättekul, och jag har ju inte liksom träffat den sidan av hans släkt. Så det ska bli kul. Jag är dock lite nervös. Men just i och med att det är första gången jag träffar dem, så kommer inte jag alltså vlogga så här på det sättet. Men ni kommer ju märka. Jag kommer väl filma lite klipp så när vi är på träffen. Eller måste säga. Mottagningen. Det ska bli skitkul i alla fall. Men jag är lite stressad att få ihop allting nu på morgonen. Med att fixa mig, och jag har knappt valt vad jag ska på mig och vad jag ska ha med mig för kläder, och it's a mess. Och jag ska locka håret och vi ska åka om en timme liksom. Så att ni kan ju ni kan ju förstå att jag är lite stressad. Så jag tänker att vi kör lite musik nu när jag sminkar mig, och sen så hörs vi när jag är klar. Makeup is on, och jag har packat ner det jag ska med mig i sminkväg och så. Så att det är klart, jag har laddare till kameran. Och nu ska jag locka mitt hår. Alltså jag är helt död inombords, jag vet inte varför. Ja, locka hår. Cause I want you. Makes me feel this way. Don't know what you do. Hold my hand. Could you hold my hand? Så där. Jag det luktar parfym där inne nu. Håret är lockat. Jag har inte borstat ut det än. Men jag har sprayat det. Och så får det svalna, eller vad man ska säga. Så nu är jag klar med det. Och nu är det bara kläder kvar. Och klockan är 36. Så jag tänker att vi hörs när vi åker. För jag måste nu fundera ut vad 17 jag ska på mig. Ja, på 20 minuter. 9. Kommer du ihåg den, Lisa? Är det, nej, inte, du, är det inte 1990 någon gång? Jo, inte 1990. Men nu sa jag för att du skulle få lite mer känsla att du kanske nästan är det. Jag kan inte relatera. Men du levde inte 1999 här. Fattar att du är 6 år äldre än mig. Hur sjukt är det? Fattar att du är 0. Nu. Hej. Hej. Nu är vi på väg och kör någon. Alltså vi lämnade faktiskt hemmet prick 08:59. Så vi var, vad säger man, i tid. Ja. Så det var ju bra. Och jag har krisat lite över vad jag ska på mig, för att det var inte mina beräkningar att min kjol som jag tänkt ha på mig är för liten. Så att dragkedjan går inte helt upp. Men det var det jag hade planerat att ha på mig. Så det är det jag har på mig. Och så satte jag på mig någon, ja, en t-shirt. För jag vill inte svetta ner den tröjan jag ska ha sen. So smart. Same, same. Nu fram i Helsingborg, och vi var jätteoroliga att vi inte skulle hitta någon parkering, men det gjorde vi. Det är mycket folk i och med student. Jag ska slänga på något på läpparna, och en toa hade inte suttit fel.
och kolla på den här trädgården. Jag tog en bild här på min outfit. Alltså det var så himla fint. Massa lila blommor. Jag vet inte om det var lavendel eller... Jag är dålig på blommor. Oj, jösses. Oj. Wow. Ja, det var en uppgradering där. Det var jättefint. Bananrummet. Jag måste kolla. Var är det här badrum? Ett badkar! Jag ska bada bubbelbad. Vad är ens klockan nu? Vi har varit på den här mottagningen nu i flera timmar. Klockan är 5 och vi har nu precis checkat in på hotellet, tagit med oss alla grejer och alltså det var så himla trevligt där borta. Det var så roligt att få träffa Karls släkt på hans mammas sida liksom, och Linnea som tog studenten, supergullig och snäll tjej. Så det var jätteroligt att träffa dem, verkligen. Nej, nu ska jag lägga mig ner lite, jag är trött. Det blev inget att ligga ner och ta det lugnt. För att vi ska gå ut en sväng. Jag har bytt om till... Ja, jag har bara bytt t-shirten. Jeppelmål på tutan där ute. Som jag hade på vägen hit. Så ska vi gå ut. Jag vill supergärna in på Gina TK. Det ligger verkligen precis alltså runt hörnet. Jag vill gärna köpa någon badbomb. Hihi. Måste utnyttja badkaret. Vi har inget hemma. Är du redo? Sätt upp på dig skor. Yes. I was born in the city, I was raised on its edges. My pop work is life when it's complex. I found love in its center. If I could live here forever, think it'd be for the better. I love the weather, even though it's fog 24/7. I love the people. This is the city I met all my best friends, and I wanna thank you. And we are back. Jag gick in en sväng på Gina för att det låg precis här. Och då köpte jag en fot. Den här, nu ska vi se om jag kan svara. Den här fleecevästen som jag har kikat på. Den är supersöt. Passar mig perfekt. Och sen också, den här var på rea. Cerisrosa oversized skjorta. Perfekt nu kan jag ha, för jag hade inte tagit med mig någonting. Alltså, nattkläder. Eller vad säger man? Elva, etta. Mm! Vi beställde mat på ett ställe här som heter Wing It. Med massa kyckling och sånt här. Här har vi buffalo wings. Vi har pommes, jag tog några chili cheese. Och där är Karls och så. Här är mina dipsåsar. Åh, vad gott. Så du sitter på golvet här? Ja. Det här var jättegott tyckte jag. Mm. Det känns ändå lite matigare och inte så snabb mat typ. Du fattar vad jag menar. Mm. Ska vi köpa mina kyckling? Det här rekommenderar jag. Sovit så himla bra i den här sängen. Alltså visst var den nice. Och alltså de där kuddarna, alltså jag blir typ sugen på att köpa alltså varsin sån 90 cm kudde. Klockan är 10:30. Vi har precis varit på hotellfrukosten och fått oss lite granna. Och ska nu helt enkelt ta och checka ut och gå till bilen. Och sen så är tanken att vi ska åka till Väla som är ett köpcentrum här. För jag såg nämligen att de har Sara där. Och jag måste bara dit, för att Sara finns ju inte i närheten av Karlskrona, så jag måste passa på. Och jag har ju aldrig varit på Väla, så det ska bli kul. Är du redo då? Ja.
Jag ska visa min outfit först. So, this is my outfit. Så jag matchande strumpor till min topp. Vi har stannat till på ett ställe och tagit en bild på min outfit. Och nu beger vi oss mot Vela. Jag visste inte att det var så nära. Alltså det är 9 minuter. Ja, just det. Smart, grabben. Ja, nej, det är i alla fall jättenära till Väla. Så det ser jag fram emot. Men nej, vi ska inte dröva allt för mycket. För att det är ändå 2,5 timme hem. Helt enkelt. Men lite. Men alltså det var helt sinnessjukt fina grejer de hade. Alltså jag fattade inte. Varför har de så mycket färg? Alltså butiker brukar inte ha det. Jag kanske får göra en Helsingborg-hal. Men nu är klockan 20:20 eller närmare halvet. Och vi ska be oss hemåt. Nu åker vi. Nej, åker vi. Nu har vi kommit hem. Och jag är minst sagt trött. Och våra pojkar hämtar vi imorgon. Så får de en till natt på landet och får leka och hålla på. Och det är ju bara bra för dem. Alltså det första jag gjorde var att kissa, byta om till en stor t-shirt. För jag har suttit i en blus liksom. Så man skavde lite grann hela vägen. Och sen så mat. Indiskt. Jag ska bara hugga in. Jag är så hungrig. Jag har varit hemma ett tag nu och jag har även varit iväg och köpt lite glass. Carl har dratt iväg för att träffa lite kompisar och kolla på en match. Och jag är hemma och jag tänker att jag ska avsluta den här videon. Och så ska jag plocka i ordning lite grann här för att jag har stökat ner en hel del. Efter att Carl hade städat lägenheten, så jag ska gott göra det lite. Inte för att han har varit sur så, men ja. Jag ska plocka undan mitt skit helt enkelt och sen ska jag... lägga mig i soffan och äta glass och gör ingenting. Men jag hoppas verkligen att ni har tyckt det var kul att hänga med de här 2 dagarna. Och vill ni ha en haul-video från vad jag köpte i Helsingborg kan ni ta och gilla den här videon och kommentera det helt enkelt. Men ni får ha det så jättebra i alla fall tills vi hörs nästa gång. Hejdå!